Okej, okay, jag tänker mig att vi skulle kunna göra ett fiskespö. Och fiska. Det kommer inte vara det mest roligaste att kolla på. Så jag tänker mig att vi spolar fram den biten och ser om vi kan hitta en sadel. Jag tänker vi sitter här och fiskar ett tag och så ja. Så kommer jag tillbaka om jag hittar någonting. En gång till, det är sista nu. Sen så måste vi göra andra grejer. Nej. Då får det vara. Okej, okay, så vi struntar i sadel. Då har vi det där tornet igen. Jag vill bara kolla sånt där span. Några illagers här. Oh, jo, där är det. Ah! Wow, kolla alla illagers. What? Okej. Okay. Ja, då har de antagligen sett att jag har raidat dem också. Power 1. Det blir power 1. Okej. Okay. Då får vi stå med en power 1 pilbåge då. Kommer inte göra mycket damage, vi har bara 14 pilar. Men ja. Det är det vi får stå med helt enkelt. I natt tänker jag att då kör vi. Då går vi för Illager outposten. Och antagligen kommer de säkert följa efter mig till den här villagern. Så ja. Ja, vi ser nu att att solen är på väg nu. Så det vi kanske bara egentligen borde förbereda oss redan nu. Facklor måste vi ha. Pilar, varför inte? Då åker vi bort tycker jag. Önskar mig lycka till alla. Och ni borde antagligen låsa in er. För att när jag kommer tillbaka så kommer det bli ett krig här. Det kan jag lova. Så var försiktig. Okej. Vi har bott i den här villagen nu ett tag och nu ska vi äntligen rädda den här villagen. Vi väntar en liten stund till. Tills vi känner att det är helt liksom safe. Jag såg precis att jag har inte min pilbåge med mig. Varför la jag in den i lådan för? Okej. Vi börjar närma oss nu. Åh! De hade mig direkt. Okej. Wow! Aj, aj, aj. Okej. Det är skelett. Nej, ja, det gjorde han. Jag skulle haft min pilbåge med mig. Okej. Okay. Ta lite chill härifrån. Okej. Okay. Måste hitta en väg in. Kan inte flyga in heller. Han hörde mig när jag sprang, tror jag. Ah! Vad var det? Var det buskarna? What?
Tar man damage av dem? What? Okej, okay. Han såg mig. Ta han när han kom in, ja. Kom en till. Kom en till. Nu är det ganska lugnt. Okej, okay, vi fortsätter här uppåt. Det här är ingen. Ingen här heller. Ingen här heller. Där nere en. Men så ska du mini-zombie komma också. Där en illager. Vi är mest ute efter han med flaggan på huvudet. Vad kan han vara? Där borta är bara... Ja! Oh. Okej. Okay. Vi gör en flygattack på han. Men zombie. Aj! Okej, vi tar det här inne istället. Kom in då. Aj. Nu är frågan vad deras ledare är någonstans. Såg inte jag en med flagga innan på huvudet? Jag är ganska säker på det. Där, följ! Där är han! Okej. Okay. Vi går bara direkt efter han. Försök skydda er ledare nu. Jag fick banner också. Nu flyr vi. Fot! Tillbaka till stan. Vi fick det vi ville. Okej. Okay. Okej. Okay. Illagers. Kom och ta mig. Okej, var är ni någonstans? Okej. Ni kanske borde springa in. Det skulle vara en bra idé. Förstår ni det? Okej. Nu är bara frågan var de är någonstans. Där borta, här kommer de. Okej. Pilbåge, pilbåge, vi måste hämta pilbågen. Jag glömde helt botten. Fot, pilbåge. Pilbåge, pilbåge. Okej. Ta ut ledaren först. Aj. Okej. Så. Få raiders till. Den kommer med en zombie också. Aj, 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 aj. Okej. Okay. Fick en till sån här banner. Sätt den igen här. Säg inte att villagerna har sprungit ut. Var där inne nu? Vad gör ni? Ni kan inte stå i det hörnet och bråka. Här. Och hjälp, de är ju överallt här. Okej, nu kommer det sådana med yxor. De gör damage. Okej. Nej, tack. Äpplena, just det. Okej.
Nej, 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 nej. Skjut vad ni gör damage. Hur många pilar har vi kvar? 8. Kommer de från samma ställe? Ja, där. De kommer från berget. Oh, okej. Okay. Du har tagit fall. Okej, okay, ni har tagit fall damage. Och du har en healing effekt på dig. Ja, den gjorde inte så mycket nytta. Oh. Nice. Ni verkar ha tagit damage av någonting. Hur mycket damage gör han? Jag kan inte ens göra damage mot mig. Oh, Sol! Jag kan få min häst nu! Okej, okay, jag måste fort hämta min häst. Jag tror det var en häst här, va? Jag vet att jag åkte förbi en häst, men den, jag gillar inte den. Okej, okay. Häst. Kom igen. Gå igen! Det är en by som är i fara, tack! Okej, okay, fort. Till byn! Åh, oh, de är redan framme. Okej. Okay. Vi måste... Var är du häst? Där. Kom igen. Rid in mot byn nu. Vi måste rädda dem. Okej. Okay. De gör så mycket damage alltså. Åh, oh, fick en sån crossbow. Jag har inga pilar dock. Okay. Jag vill bara vara säker på att de är stannade inne. Okej. Okay. Borde vara de här kvar bara. Vi måste hämta en armor till hästen. Han måste definitivt ha en armor. Var har vi den? Där, okej. Okay. Nu är det så. Oh. Okej, okay, häst. Här har du. Okej. Okay. Häst, du får... Vad fort du sprang. Okej, okay, ni... Ni har tagit, tagit damage. Men jag har inte tid med de här lekarna. Så. Måste ni vara så små och irriterande? Okej, okay, ni tar damage. Okej. Okay. Vad är resten av raiden då? Hmm. Ja, de är... Åh, så dåliga. Okej, okay, du tar damage. Jag ångrade jag precis att jag försökte ens attackera dig. Det kan vi inte göra. Det borde inte vara så. Kom hit, sluta springa. Okej. Okay. Okej, okay. Kom då. Kom då, odjur. Åh, oh, okej. Okay. Förlåt. Okay, kom då. Så ja. Till sadeln. Fast jag behöver ingen absorb. Titta här. Okej. Okay. Klarade. Jag räddat byn. Hester ska också få vara med på firandet. Klarade. Nu tar vi ner de här, för de här vill vi inte se mer.
Oj. Vi vann. Hero of the village. Har vi nu. Hester, du ska fira med oss. Stick inte. Kom igen, häst. Du ska vara med i firandet. Vill ni komma ut från era hus? Eller vad? Jag liksom räddade er precis. Men kom igen. Alltså liksom, kom igen. Det känns lite sådär. Ja, han går till och med så. Vi ska festa hela natten. Och du går in och sover du. Helt otroligt. Här räddar jag dem och de tackar mig genom att gå och sova. Se om den andra bin vill ens höra av mig. Hur länge kommer jag ha den här nu? För den är inte någon tid. Kommer jag ha den för evigt nu eller? Eller kommer jag ha den tills jag loggar ut? Här är man hjälte. Häst? Okej. Okay. Jag har en häst som svävar. Nice. Nice. Okej. Okay. Bara ta med hästvägen där. Okej, okay, häst. Jag tänker så här. Okej, okay, vänta. Vi måste gå åt en liten bit. Jag vill prata lite med dig i själv. Okej, häst. Nu är det så här. Kom tillbaka när jag pratar med dig. Okej, nu är det så här. Kan jag få hoppa av dig? Men, varför vill du inte prata med mig? Okej, vi pratar här borta då. Okej, vi kan gå samtidigt då. Okej, häst. Nu är det så här. Att jag kommer lämna det här. Du får ta hand om staden. Och se till så att alla är skyddade. Och jag vet att du kommer sakna mig. Men ja. Du får bara helt enkelt. Okej, okay, never mind. Du stannar här i alla fall. Jag rider tillbaka till stan så får du vara här. Då var det dags att sticka då. Oh! Tack ja! Det hade jag inte förväntat mig. Tack så jättemycket. Det... Tror mig, det kommer behövas. Och så sticker ni i alla fall. Ah, ja. Men i alla fall. Hej då! Hej då, Bin. Vi ses snart igen. Åh, hästen han bor. Okej. Okay. Det är bara att gå in antar jag.